Den här videon kommer inte att handla om Diablo. Det kommer inte heller att handla om Diablo 2 eller expansionen Diablo Lord of Destruction. Då kanske du undrar, vad i hela fridens namn kommer det handla om då? Är det Diablo 3? Är det Diablo 3? Nej, det är inte Diablo 3. Det är Diablo pizzan. Jag brukar oftast laga mat och så, men ibland så är det skönt att vara lite bekväm av sig. Så när jag var iväg till affären tidigare idag så såg jag den här i frysdisken. Och så tänkte jag att den måste jag ju helt klart prova. Man kan ju börja undra om Blizzard har något sorts samarbete med Grandiosa, men förmodligen så är det inte så, utan bara ett lyckligt sammanträffande. Som ni kan se så ska det vara minisalami, pepperoni, lök, paprika och chili på den här pizzan. Och den kostade 40 spänn. Om man lägger till typ 20 kronor bara, så får man en riktig nygräddad pizza. Så den är ganska dyr. Så hur tillagar man då denna pizzan? Vi får helt enkelt ta och vända på kartongen och läsa på baksidan. Och där står det att man kan värma den i mikrovågsugn. Men jag värmer den hellre i en vanlig ugn faktiskt. Och då ska det vara 200 grader. Och den ska vara i mitten av ugnen i 12-14 minuter ungefär. Så får jag öppna den då. Så vi ser hur den ser ut. Men det kan vara något att ha, eller om jag har kastat pengarna i sjön kanske. Ja, som det brukar vara så ser ju själva pizzan långt ifrån ut som den gör på bilden. Så ja, men det är som det brukar vara. Man kan inte vänta sig något annat egentligen. Så får vi se hur den smakar. Jag ska ta plasten här och sen stoppa in den i ugnen. Och under tiden så jag gör det så får ni titta på en klocka. Så där, nu är ugnen uppvärmd, så då är det bara att köra in pizzan i ugnen. På mitten var det. Det blir bra det. Så, nu får han vara där och gotta till sig lite. Och under tiden som den gör det så får ni titta på samma klocka som förut. Så där. Då har tiden gått och pizzan ska nog vara klar nu. Börjar nog. Ja. Har fått färg. Tar vi ut plåten. Så kan vi passa på att jämföra igen med bilden.
Jag har tyvärr ingen sån där säck pizzaskärare. Men Diablo är ju ett brutalt spel, så pizzan bör ju skäras upp på ett brutalt vis. Så till min hjälp har min machete här. Så det kan nog funka lika bra att skära upp med den som med någonting annat egentligen. Ja, det gick väl inte sådär jättebra kanske, men ja, ni förstår principen i alla fall, hur en pizza ska skäras upp. En sån här delikat festmåltid måste ju såklart sköljas ner med ölen Hell, som är väldigt passande till Diablo. Så då får vi ta och smaka på pizzan nu och se om den är något att ha. Jag smakar godare pizzor, men den funkar allt. Får vi smaka på ölen också. Ja, det var inte dumt.